Goddagens, goddagens. Välkomna till Maela. Ja, nu har det hänt grejer. Det har kommit till min kännedom om att det finns en massseriemördare på ön. Eller på ön, på Maela. Jo, så är det. Det är någon här som har byggt en manik som slaktar oskyldiga människor för sitt eget höga nöjes skull. Så idag måste vi mobilisera en polisstyrka så att vi kan fånga denna fasansfulla människa. Okej? Okay. Så vi måste ta och ge oss av ner i här och bygga. Först behöver vi utrustning. Och då behöver vi. Vi behöver. Hur många? Ska vi ha två krypskyttar? Ja, det ska vi. Jag hade ju kunnat förbereda det där lite förstås. Lite bättre. Nu ska vi se. Sådär. Nu är jag tillbaka igen. Nu har jag fixat alla. Till prylarna. Vi kanske ska ta och bara slänga de där. Den där och den där och den där. Den där. Den. Den. Och den. Och två lampor. Så, nu. Jo, vi ska ha två krypskyttar som ska ha 50 kalibriga vapen. Sen ska vi ha 4 poliser med M16. Vi ska ha 2 med MP5-er. Sen ska vi ha vi ska ha oj jäklar vad det rosnade där. Vi har 25 kvar. Vi ska ha lite picadoller kanske också. Så vi tar 1, 2, 3 sådana. Så att vi behöver en liten kista för att förvara det här. E heter inte. Det heter chest. Chesticle. Vad ska vi mobilisera någonstans? Vi gör det här. Då ska vi hålla vapen. Då ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 poliser. Ja, det är kanske lagom. Det är väl kanske lagom. Jag har fortfarande inte tagit reda på hur man gör de här body armor. Ska vi ha lite lasersikten och grejer på oss? Foregrips möjligtvis. Oh, silencer är så sexigt. Ja. Ska vi ha. Nej, vi ska nog inte ha så mycket mer, va? Kniv kanske. En stor bomb. Flygplan? Nej. Okej, okay, så vi har vapen. Vi har vapen. Men vi har ingen. Okej, vi ska inte se ut som soldater. Vi hade velat se ut som poliser. Det hade varit coolt. Vad har vi? Vad finns det för armor? Nej. Shit, bara fritt. Det finns de där gamla vanliga. Som heter chest heter de. Vi har den där. Muddy. Fire. Scale. Exo chest piece. Ah, ingenting som.
Det skulle vara om vi gör läderrustningar och färgar dem blå. Det kanske skulle kunna vara något. Det måste man kunna göra. Det kan vi prova. Det kan vi prova. Så. Och då är frågan, måste jag färga det här innan eller efter? Det har jag ingen aning om. Vi provar och gör en mössa. Så, och sen så. Och sen så hoppas jag att det räcker med en sån där. Ja. Men jag kunde inte få en helt blå. Det blev en liten rand där, men det får väl duga. Då provar vi att göra resten också. Bara för att se hur det blir. Vad är det vi fattar? Det fattas dojer, men de ska vi nog ha svarta, va? Ink. En. Det finns ju inte så mycket ink på den här inkiga servern. Fast, ja, vi kanske kan få tag på det på ett bra sätt. Ja, vi lånar det så länge. Då ska vi se. Byxorna ska vara blå. Sen ska vi ha den där, ska vara blå. Men de ska inte vara blå, de ska vara svarta. Ah, okej, det får duga. Så. Sen tar vi och... Ska vi ta och prova och göra en liten polis. Birkendorf, bra, där är det. Kan du randomize? Ja, där, perfekt. Så tar vi och slänger på. Vad här är det, där var det fel. Rustningen. Ja, och så ska han ha en picadoll. Så. Ja, det ser ut som en polis. Som blir skjuten. Mitt i bröstet. Man faller bakåt. Dunk, och landade. Ja, det blir bra. Perfekt. Nu har vi en polisstyrka. Jag tycker det funkar. Okej, skit med det. Jag behöver den för att göra grönt sen. Men okej, det där blir bra. Det blir jättebra. Perfekt. Då är frågan om vi ska ha någon sån här mech. Flans mod. Såna här. Proto Titan. Alpha Titan. Och då har inte jag tagit reda på hur man gör en sån. Men hur svårt ska det gå? Vi provar att göra en sån där. Hur svårt skulle det kunna vara liksom? Oj, 64. Det är bara rasslat till. Så. Ja, exakt, här har vi dem. Och då gör vi en alfa, för den är ju redan blå. Och då behöver vi lite... Ah, oh! Shit, man behöver massa... Ah, okej. Jag bara sätter igång. Vi behövde en... Medium diamond body var det, va? Ja. Två armar, två ben och en sadel. Nej, det är den där jag ska ha. Medium, no, medium. Small. Okej, så. Vad är det här för konstiga grejer? Åh, kan jag inte göra pistons?
Preston Snow. Så, och vad är det mer? Det var vattenhinka. Bucket, så här har vi en. Bucket. Så. Hur många sådana behövdes då? En. Två behöver jag. Visst var det så? Vad var det vi byggde? Vi byggde en sån och vi byggde en sån. Precis. Och då behöver vi sticky pistons. Och det hade jag också. Pistons, jajamän. Men då behöver vi en bucket of lava. Lava bucket. Vad är det någonting? Det är en sån där vi ska ha. Åh nej. Det är bara en. Behöver en till, va? Japp, två stycken ska. Och då måste vi ha två hinkar vatten. Där satt de. Varför får jag inte de här pistons för? Ah, för de gick åt för att göra dem där. Okej, okay. Jag tror att de gör mig i rätt ordning. Annars blir det fel. En. Två. Och så ska vi ha lite lava. Så. Nämen. Så, då har vi två sådana. Då kan vi bygga en sån. Medium diamond body. Då ska vi ha... Okej, vi behöver massa sådana här. Okej, det är bäst att göra så här. Bara sätta igång och bygga. Så kan vi göra en arm till. Perfekt. Två armar. Och så ska vi ha två ben. Och då ska vi säkert ha såna där igen. Två stycken. Ja. Var har vi benen då? Där. Åh. Behöver fyra stycken. Jag fattar. Två, tre, fyra. Alla byxor är då dyra. Så, två armar och två ben. En säte. Ja. Oh, två stycken fick jag då. Tackar. Och sen ska vi ha... Så mycket välja på. Fem sådana och en sån där. Hur gör man en sådan? Man hittar en iris. Eller en blå och en röd. Eller en violett. Eller en lavendel. Eller ett får. Okej, vad har vi av det där? Har vi lavendel? Nej. Har vi red har vi, va? Ja, det har vi. Titta. Så, perfekt. Men vi har inte ink. Inkpink. Har vi black wool? Ja. Har vi en pulverizer? Ja. Får vi ink 6 då? Det tror jag.
Det får man. Åh, 5%. Kan jag ta en stund? Åh, Jesus. Kommer det ink. Är det enda sättet? Nej. Kol och den där gör ju en ink säkert. Sluta. Ja, det fick jag nu för sig, men lägg av. Sluta, lägg av. Jag vet inte. Det fanns ett mycket bättre sätt. Och det var kol. Hur skapar man kol? Oh, just det, man gjorde kol av sådana, va? Eller? Här har vi block av kol. Det måste ju funka lika bra. I sådana. Och så var du rädd, va? Jajamän. Coolers. Ja, det är ingen sån. Vad gjorde jag den? Där. Nu då. Nu har jag allting. Shit, jag behöver en motor också. Jaha. Alltid något. Flans. Motor, var är du? Motor. Engine. V4. V6. Eller en V8. Jag vill ha en V8. Den görs av 2 V4. Är det klart? V4 plus. Oh, den gör det. Okej. Sätt igång. V4. Piston. Kachwink. Va? Har inte jag en sån? Nej. Så. Nej, fel knapp. Då ska vi se. Kanske kan ta bort lite grejer här som vi inte behöver just nu. Så. Vi skulle ha 4 stycken. Jaha, det går åt. Okej. Fattar. Två, tre. Nej, inga dojer. Tog en stund att göra dem där alltså. Ja. Så, då ska vi bara... En till då. Kom igen. Vad är det man gör så? Så de tar lite tid och skapar dem. Iron. Oj, vad är det för konstigt? Iron. Nej, lägg av. En, två, tre, fyra. Så, V8. Why not? Vad är det för två? Även V6 då. Ska vi ha 6 stycken sådana? Nej, oh, klicka på dem också. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu då. Det fattas den där istället. Det var därför. Så, då tar vi och gömmer den där så länge. Då får vi se om det... Då har vi alla dem. Men det går inte krafta. En gin.
Där står den där då. Nej, vad vet du? Här. Nu har vi en sån här då. Är det Fetsons motor eller? Att man alltid måste lära sig moddarna innan man börjar jobba med dem. Det är lite jobbigt. Ja, så det händer grej. För vi har ju allting här, så. Motor. Märkligt. Hur vill de att jag ska göra då? Ja, vi kanske måste göra något mer med motorn. Rotor engine, caterpillar, tank, oh my god, tanks, obsidian boots. Nej, men ett ögonblick bara. Tja, jo, ja, men såklart, det var inte motorer man skulle ha. Hur kunde jag tro det? Det är ju flygplansgrejer säkert. Jag menar, engine. Man skulle kunna tro att det betyder engine. Men det gör det inte. Det betyder crafting CPU. Advanced CPU. Så, visst. Åh oh, nej. Åh oh, no. Åh oh, nej. Så, nu har vi en advanced CPU. Nu ska vi se, kan vi bygga skiten nu då? Ja, titta. Vi har en titan. Perfekt. Då har vi vapen. Vi har förhoppningsvis. Okej, okay, den där får ta och gå en stund så att vi får lite mer green, cactus green. Så att vi kan göra paletter, såna. Så att vi kan göra statyer, för att statyerna ska inte se ut sådär. De ska inte vara stenar, man måste ju färga dem. Och då behöver vi paletter. Och så gör jag så. Poliserna. Jo, det är en sak till vi ska göra. Vi ska göra factory stenar. Så. Och så ska vi använda skischel. Nej. What? Vad är det då? Okej, nu är det någonting som har gått åt skogen här. Det går. Ja, nu. Tog sen bara. Sådana ska vi ha. Och nu måste vi ha en såg. Så. Sån. What? Stick. Ska ju vara alldeles utmärkt. Varför kan jag inte använda stick för? Stick. Men slut. Stick. Ja, det fanns inga. Jaha. Det ska vara så. Jo, för nu ska vi nämligen ta och prova och få till en sort som. Nej, vi ska nog ta och göra. De ska vi ha. Coolt. Och sen ska vi ha. Sen ska vi ha någonting orange. Orange. Wool funkar. Stained clay. Ah, så tar vi sådana där kanske. Ja, ah, det ska vi kunna göra. Det kan nog bli bra.
Har vi några? Har vi några sådana kvar? Ja. Så, och sen så såg vi till... Nej. Nej. Vad händer nu då? Så. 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 Perfekt. Hoppsan. Slänger vi in det där. Jo. Varför har vi de här? Jo, det ska ni få se. I nästa avsnitt. När vi ska ta... och fånga in den här hemska massseriemördaren. Okej? Okay. Men ha det bra till dess. Så ses vi då. I nästa del av CSI Miami.